Välkomna till det här digitala författarsamtalet som är inspelat i Gummifabriken i Värnamo. Jag heter Lars Schalkner och är kulturchef i Värnamo kommun. Med mottot One Book a Year Keeps the Doctor Away har Ingmar Karlsson varit en återkommande gäst hos oss här i Värnamo. Och nu har du nått fram till den obligatoriska memoarerna som har fått det passande namnet Ett utrikes liv. Så välkommen tillbaka, Ingmar Karlsson. Tack så mycket. Memoarer till sist här. Var det självklart val att du skulle skriva memoarer? Nej, det är många som har tjatat på mig genom åren att jag borde skriva mina memoarer och då hänvisa till den klassresa jag har gjort från en liten bondgård i Bursøy till palatset i Istanbul. Men det har jag varit tveksam till för att jag gillar inte ordet klassresa heller. Och dessutom är det ju många i min årgång födda på 40-talet som har kunnat göra samma resa genom det gamla förträffliga svenska skolsystemet med realskola och gymnasium. Men jag ändrade mig både framförallt på den här debatten som har förts sedan flyktingströmmarna kom och påståenden om att vi har varit naiva i Sverige. Det har vi inte alls varit, utan vi har faktiskt varit på framkant i de här frågorna. Och jag har själv sysslat med dem mycket under mina 30 år på UD, dels som chef för ambassaden i Damaskus när utvandringen började av syrier och syrianer. Och sen inte minst när jag var chef för UDs idé- och analysgrupp i början på 90-talet. Och så inför vårt medlemskap i EU, så det första projekt som vi hade som EU-medlem var en stor internationell konferens om hur man ska hantera vad vi såg som den stora framtidsfrågan, nämligen befolkningstrycket och det politiska läget på andra sidan Medelhavet. Så det ordnade svenska regeringen en stor första internationell konferens i Stockholm på temat islam och Europa. Just. Och tanken bakom detta var också att vi som ny medlem skulle visa att vi inte var, vad man sa i Europa, engelsktalande tyska som inte brydde sig om Europa, utan att vi såg medelhavsfrågorna som vårt problem och vi då väntade oss att övriga EU-medlemmar skulle se Östersjöfrågorna som sina problem. Och det blev en stor framgång i den här konferensen, och sedan 25 år senare får man då höra statsministern själv säga att vi har varit naiva. Och då tyckte jag att måttet var rågat. Och detta i kombination med att jag då har tjänstgjort i Peking under baklängesrevolutionen till exempel och i Bonn under återföreningen som påverkade Europa, så tyckte jag hade material nog för att skriva en memoar som inte handlar så mycket om mig utan mer om den politik jag har kunnat följa på nära, politiska utvecklingen jag har kunnat följa på nära håll. Just det. Ja, nej, det är ju inte så mycket smaskigt UD-skvaller om det är det man vill ha, utan det handlar mer om världspolitiska skeenden än Ingmar. Jo, och sen finns det ju, hade varit en del så här lustiga inslag i händelser som man råkat ut, så att säga. Så jag försöker väl beskriva, lätta upp texten med lite anekdoter också. Så. Ja. Nej, och sen du säger det här med naiva och flyktingpolitiken, samtidigt de kanske mer nationalistiska krafter som är ute efter enkla förklaringar från andra hållet, de har inte mycket att hämta i dina förklaringar heller, utan du visar ju att det här är komplexa frågor. Och det slår mig att vi ofta har ju väldigt kort perspektiv när man ska förklara dagens konflikter. Håller du med om det? Ja, absolut. Minnet är kort, så jag försöker åtgärda i boken, så att säga. Ja. Och hur förvirrad debatten i Sverige var framförallt under 70-talet. Jag skrev ganska mycket om den svenska synen på revolutionen. Jag var då chef för Mellanösternavdelningen på UD från 74 till 79. Mm. Och inte minst under debatten kring revolutionen i Iran, där alla hyllade Khomeini och såg den här revolutionen som lösningen på Irans problem. Och de största förespråkarna för Khomeini var då Vänsterpartiet kommunisterna som hyllade Khomeini som den stora revolutionären. Mm. Och det är många sådana där perspektiv vi har i boken också på. Mm. Jag tänker vi ska återkomma till de här världskändelserna, men vi måste väl ändå börja i Burseryd. Ja, det tycker jag. Ja, på ett enkelt arrende. Och när du tittar tillbaka till uppväxten där, vad var det som skapade ditt intresse för omvärlden och för bildning? För det var väl inte självklart för en bondpojke från Burseryd?
Ja, det var i sig var det självklart att jag skulle studera. Det var det min far och min mor hade velat, att jag inte kunde inte. Och pappa var arrendator, så det fanns, som tur är för jordbruket i Västbo härad, fanns det ingen gård som jag behövde ta över. För jag är inte speciellt lämpad för jordbruk av flera skäl. Sen när jag uppväxt i prästgården betydde mycket. Och inte minst att genom kyrkogården i Bussrid och Harsten, som spelade en stor roll i mitt liv, så kom det både finska flyktingbarn och inte minst tyska barn till Bussrid. Så när jag växte upp så var väl vi Bussridsbarn i minoritet i socknen. Det var lika många tyska och finska barn. Mm. Och vi hade två tyska barn boende hos oss efter kriget i ett par år, som blev någon slags halvsyskon. Och det väckte ju intresset för politik, så att säga. Mm. Men jag hade då inga drömmar om UD, utan det ledde också till ett språkintresse, och hade utmärkt språklärare på realskolan i Smålandstena, som ledde till att jag beslöt mig för att första yrkesdrömmen var att bli folkskollärare. Det var ju ganska vanligt i min generation. Men att bli språklärare och börja läsa språk. Mm. På den vägen kom jag in på. Och det kändes väl som kanske mer ett närmare mål också. Jo, och sen också de här tre åren i Värnamo betyder ganska mycket. Jag bodde här inackorderad och vi hade ju gymnasiet. Vi var 60 stycken som tog studenten 1961 i ett upptagningsområde som sträckte sig från Vrigstad och Vaggeryd i norr till Ljungby i söder, Rydaholm i öster och Gisla var det andra stort, Bussrid i väster. Så vi var ju 30-40 år som bodde i inackorderad här och många med liknande intressen som vi stimulerade varandra. För det verkar ha varit en tid du gärna ser tillbaka på, de här tre åren i Värnamo. Jag brukar tala om formativa år, så de tre åren i Värnamo betyder mycket. Och det är därför jag gärna har lanserat mina böcker här också. Ja precis. Och man märker ju det, men det där lärarambitionerna, att du har ett ganska pedagogiskt anslag i inte bara memoarerna utan alla böcker. Jo, sen också min pappa var ordförande i Bussrids föreläsningsförening. Och dit kom föreläsare som då fick bo över hos oss eftersom vi inte hade något, fanns något hotell i Bussrid. Så Sten Bergman kom dit och minns ju livligt de där föreläsningarna med skrioptikonbilder och andra resenärer som visade världen utanför Småland. Mm. Så. Mm. Och sen tidigt började jag läsa mycket om reseskildringar. Och så. Mm. Och så där lades grunden lite för din karriär. Och jag skulle också vilja lyfta upp att du hade väldigt stort idrottsintresse som barn och har fortfarande. Jo, det har jag. Men de ambitioner jag hade där de uppfylldes inte. Jag var väl ganska hyfsad med lokala mått bordtennisspelare. Men drömmen att spela i Halmia var det stora laget. Mm. Där spelade Skeppshult Svensson och Landeryd Andersson. Jag drömde om att det skulle bli Bussrid Karlsson. Ja. Fick jag snart upp de drömmarna. Ja. Och det har inte blivit någon pingpongdiplomati sen heller? Ja, i Peking hade jag stor nytta av detta. Det hade jag, just det. Speciellt när man ute reste i landet och kunde spela hyfsad bordtennis. Mm. Alla känner ju till Sverige på grund av just Stellan Bengtsson då och sen Wallen senare. Ja, just det. Men under min tid så var det nog Stellan Bengtsson ännu mer känd. Just det. Och för jag tänker, det märks ändå att ditt idrottsintresse har du kunnat använda som nästan som ett diplomatiskt vapen i flera lägen. Att det har varit en fördel att ha en viss idrottskunskap. Jo, det hjälpte mig redan när jag sökte in på UD. Det var just det. En av de som satt i antagningsnämnden var Nils Stjernqvist, som var professor i statsvetenskap i Lund. Och hade ju då liksom studerat den här kommittén innan, vad de hade för bakgrund. Och hade då fått lära mig att han var mycket stark Malmö FF-anhängare. Ja. Så jag fick in samtalet på idrott. Jag hade också det i min CV, så att säga. Mm. Och han bad mig då nämna någon spelare i Malmös guldlag 49, så drog jag hela laguppställningen plus reserver. Just det. Och då tändes en glimt i hans ögon, så det öppnade väl. Det bidrog till att du överhuvudtaget kom in på ambassadörsbanan. Har du haft någon glädje, känner du, att ha den här förankringen i din småländskhet och i Bussrid? För du har hela livet återvänt till Bussrid också. Jo, jag har haft behov av en fast punkt i tillvaron och jag har under utlandsåren så har jag varit skriven i Bussrid och
Blev först tvångsflyttad till Lund när jag kom hem från efter 7 år i Istanbul, som var min sista post. Ja. Ja, just det. Och jag tänker vi ska komma in på det här utrikeslivet nu när vi har klarat av barndomen lite snabbt här. Och det som är intressant är ju lite som du nämnde att var du än har befunnit dig i världen och när du har befunnit dig där så har det hänt väldigt spännande skeende som du beskriver. Och en historia som så tydligt påverkar den nyhetsrapportering vi hör idag när det gäller konflikter och relationer. Och som vi är inne på att ofta så ser man ju väldigt kort tid tillbaka, men här blir ju uppenbart att man måste se väldigt långt tillbaka för att förstå. Är det en analys som du håller med om? Jo, absolut. Alltså den första posten i Bogotá, det var ju lite en parentes. Ja. Wien var ju också inte i världshändernas centrum i början på 70-talet, men det var ju livsavgörande för mig för att jag träffade min hustru där. Just det. Och du träffade även Jörg Haider? Ja, det gjorde jag. Jag hade i uppdrag då att som yngste man att ha kontakt med de politiska ungdomsförbunden. Ja. Och då var den 19-årige Jörg Haider var chef, ordförande i det unga FPÖ. Ja. Och då var han, presenterade han sig mer som nästan vänsterradikal. Så jag beskrev honom som en österrikisk Per Gahrton i en rapport. Ja. Och de valde lite olika vägar. Så gick han åt det andra hållet extremt. Ja. Ja, just det. Så där var ju ganska korta perioder relativt det var i. Ja, normalt har man 2 utlandsposter och sammanlagt 5 år. Så jag var 2 i Bogotá, 3 år i Wien. Och sen var hemma i Stockholm och var då, hamnade då ganska snart på den politiska avdelningen. Som då var, det var ju litet då. Va? Så vi var faktiskt 3 personer som täckte världen utanför Östeuropa och Sovjet och Kina. Det var Jan Eliasson, Frank Belflag och jag. Ja. Så ett tag var jag ansvarig för 60 länder från Chile till Australien och Nya Zeeland. Ja. Och sen fick jag syssla med Mellanöstern på heltid i 3,5 år innan jag flyttade till Damaskus. Mm. Och då var ju Mellanöstern-frågorna givetvis mycket aktuella. Så jag var då med och formulerade den fras som än idag står som målsättning för svensk Mellanösternpolitik. Alltså en palestinsk stat som lever i fred vid sidan av Israel. Mm. Och mycket av vad jag skrev då, det var ju analyser för att en sån lösning skulle vara möjlig. Och det var då i mitten på 70-talet jag höll på med detta. Ja. Och frågan är ju fortfarande aktuell. Högst aktuell. Men det har också blivit varse att det är väldigt svårt att formulera någon åsikt eller förslag i det här ämnet utan att bli attackerad från båda håll? Jo, det har jag haft. När den här... Jag var då, började politisk avdelning under socialdemokratisk regering och sen blev då den första borgerliga segern. Jag var kvar på min post då. Och då skulle de... Det blev faktiskt så att den borgerliga regeringen då övertog den socialdemokratiska regeringspolitik, men den formulerades då på det här sättet. Mm. Och den formuleringen gjorde jag då i samverkan med Per Ahlmark som då fortfarande satt i regeringen. Mm. Men sen märkligt nog så ägnade han resten av sitt liv att förtala och hetsa mot alla som försökte påvisa att den lösning som han själv sade sig stå bakom var möjlig. Mm. Så jag blev en av hans dödsfiende. Jag finns med i hans bok om vänstern och tyranniet som den värsta förnekaren av Israel i svensk diplomatisk historia. Sen blev han kallad med Sverker Åström och Gunnar Hägglöf. Det var ganska absurt eftersom allt jag sysslade med, alla analyser jag gjorde, var för att bevisa att den politik som han själv säger sig ha knäsat var möjlig. Att den lösningen skulle vara möjlig. Men det visar väl hur känslig den här frågan är? Jo, det var ju också mycket att jag kom in på den här på UD också. Det var att jag lyftade runt i världen i unga år. Mm. Och redan 66 så gjorde jag en turné i Mellanöstern, bland annat Israel. Och var då uppfyllat av just den beskrivningen av ett folk utan land, för ett land utan folk. Men då upptäckte då efter några veckor på Västbanken som var Jordanien att det fanns en annan verklighet. Mm. Så jag blev tidigt intresserad av den frågan.
Och det skulle bli mer Mellanöstern, för sen efter att ha varit 74-79 på UD i Stockholm så flyttade du till Damaskus 1979. Mm. Syriens huvudstad, var där 4 år. Vad såg du då som kunde förebåda dagens situation och långvariga krig? Ja, man såg ju veckan efter jag kom så var det ju, genomfördes en attack mot en militärförläggning i Aleppo. Och som inledningen på vad som i princip var ett lågintensivt inbördeskrig i Syrien under de 4,5 år jag var där. Och det var något som då var okänt som hette Muslimska brödraskapet som gick till attack mot regimen Assad. Som de inte tyckte var islamistisk nog. Och Assad, liksom sonen som är president nu, tillhör en religiös sekt som fanatiska muslimer inte anser vara islam. Mm. Så det skedde hela tiden ganska mycket attentat och en del i ambassadens omedelbara närhet. Och det här krossades brutalt 1982 i staden Hama, som var kulmen av detta inbördeskrig. Och sen dess var det lugnt i många, många år. Och Assad, alltså den nuvarande presidentens far, myntade då vad han kallade för Hama-reglerna. Om ni muckar gräl med regimen så kommer det som hände i Hama att hända igen, så håll er lugna. Mm. Och jag tror att man kopplar till dagens situation snabbt här, så när det var året när började i Syrien så var det en ganska oskyldig demonstration av några små skolpojkar i en liten stad på gränsen mot Jordanien. Mm. Som sonen då, förmodligen med pappans ord i huvudet, slog ner med en oerhörd brutalitet helt i onödan. Mm. Och det blev då den utlösande faktorn till det vi ser nu idag. Mm. Men att det skulle gå så långt så att Syrien skulle falla samman totalt, det trodde jag inte när jag lämnade då 83 på hösten. Ja, det är alltid intressant när man tittar bakåt och ser om man vet vad som har hänt, och får man ju andra ögon. Mm. Men du kan ändå se liksom saker som hände då som har lett fram till dagens situation, men man kunde inte då se att det skulle leda fram. Nej, men för alltså förklaringen till att det har gått så illa som det gick är att sonen Assad trodde att hans metoder skulle vara lika effektiva som pappans. Mm. Men vad han då glömde är att det hade gått 25 år, att hälften av Syriens befolkning var inte född. Nej. När Hama inträffade. Så det minnet var inte levande, så att säga. Så den avskräckande effekten fanns inte. Mm. Och därför är vi i den här förfärliga situationen nu. Och vad ser du någon väg ut ur den situationen? Nej, det är oerhört svårt. Syrien kommer att finnas kvar på kartan, och så länge regimen kontrollerar områdena kring Damaskus och inte minst bergen vid kusten som alla viterna kommer från, så är det nog för den kliken som styr. Att det sen råder kaos i nordöstra Syrien, och det bekymrar dem inte så länge de själva sitter vid makten. Nej. Är det en sorg du känner? För jag tänker att det var ett land du lärde känna. Och jo, det är ett land som jag verkligen, både jag och min fru, verkligen älskar. Det är fantastiska människor. Och det tragiska är att hade inte den här utvecklingen ägt rum 2011, hade Syrien kunnat hålla sig utanför, så hade det varit ett turistland idag. Mm. För då var Damaskus började upptäckas i omvärlden. Och liksom Prag var ett resmål när jag var där långt senare. Mm. Så hade Damaskus kunnat bli ett resmål som skulle komma för europeiska turister. Men det är ju krossat för all framtid. Mm. Och sen efter de här åren då i Damaskus, då fick du röra från Mellanöstern till Fjärranöstern. Till Beijing eller Peking, som man kanske fortfarande sa då i Sverige. Jag hade då sysslat med Mellanöstern på heltid i 7-8 år, men då hade UD en princip att man inte skulle specialisera sig. Så jag hade gärna velat vara kvar i arabvärlden som ambassadör i någon annat arabland. Men istället sattes jag i Peking. Vilket, i efterhand så var det kanske bra att få perspektiv på Mellanöstern och syssla med någonting annat. Och jag hamnade då mitt i den här baklängesrevolutionen då man gick från kommunism till någon slags marknadsekonomi. Ja. Och det ledde ju till att världens uppmärksamhet riktades mot Kina. Så vi hade ju en fantastisk besöksstorm där. Vi fick nästan
ta hand om delegationer i skift och äta den kinesiska banketten. Kineserna själva passar ju på dem med att festa till ordentligt när det kom delegationer. Så det var ju ett oerhört ätande framförallt hela tiden. Ja, just det. Och du kallar det för aggressiv statskapitalism där som föds. Jo. Det är grunden till dagens kapitalistiska Kina. Det vill säga att kommunistpartiet är väl världens största kapitalistiska koncern idag. Mm. Men grunden och ideologin lades då. Anade du den dominerande ställning på världskinnen de har idag redan då? Ja, men framförallt lärde man ju inse att Kina får... De tänker ju i långa perspektiv att det, man befann sig bara i en temporär nedgång och att Kinas rättmätiga plats är i världspolitikens centrum. Mm. Jag beskriver en scen i boken där vi hade ju alla politiker välfärdade ju dit också från alla partier. Va? Och vi hade en socialdemokratisk delegation med partisekreteraren Bo Toresen i spetsen som fick tillträde till kommunistpartiets generalsekreterare Hu Jaobang. Och vi togs emot i folkets stor i hans mottagningsrum. Mm. Och gatan då, världsgatan, så är ju Kina i mitten. Mm. Och kineserna körde då med den retoriken att vi gör många misstag, vi behöver lära omvärlden. Och spelade en ödmjukhet som var falsk. Ja. Och då säger Toresen att ni ska inte bekymra för att göra misstag, för till och med vi svenska socialdemokrater gör misstag. Mm-hmm. Och då såg jag den där mandarinen, var liksom föraktet i ögonen för de här barbarerna som kommer hit och som man måste umgås med. Mm. Och så då på kartan har du Kina i mitten och längst upp i nordvästra hörnet som en blindtarm vid iskanten finns då skandinaviska halvön. Mm. Och det var deras syn på oss. Mm. Men svenska politiker hade ju, och andra besökare, såg ju sig där som politiska missionärer, och många svenska företag gick på stora stötar också där, för man förblindades av marknadens storlek. Mm. Och det var många kontrakt som inte var speciellt genomtänkta. Ja. Ett undantag var min småländske landsman Ingvar Kamprad som inte gick på den här retoriken utan skällde ut dem för att de försökte lura på honom undermåliga produkter. Mm. Så det var mycket hälsosamt att se en som stod upp mot detta. Mm. Ja. Från en stormakt Småland till en annan Kina där, så klarar man sig. Men det var den ena, så att den här kapitalistiska utvecklingen kunde man ju se där. Men sen var det ju även en ganska hård repressiv utveckling man ser fram till Himmelska fridens torg 89. Vilka tecken på en sån utveckling? Jag lämnade hösten 86. Ja, just det. Man kunde se då att man talade om de fyra moderniseringarna. Ja. Men det ställdes då krav på en femte modernisering. Mm. Och det var demokrati. Mm. Så i min slutrapport som finns återgiven i boken av slutsatserna, så varnar jag för att vad som hände sen 89 förr eller senare kommer att hända. Mm. Och vad har du för hopp idag om den femte utvecklingen? Nej, det är uteslutet. Alltså då skulle landet falla samman. Men om man ska se framåt så står Kina står ju inför en rad problem med den här utvecklingen. Och inte minst om man ser på längre sikt så har de ju själva skaffat sig ett demografiskt problem som genom att man satt igång med enbarnspolitiken. Mm. Så Kina har ju en befolkningspyramid som är den värsta i världen och som kommer att ge utslag, men dock först om 15-20 år. Mm. Så vi ska ju inte extrapolera och tro att Kinas uppgång är oundviklig och att Kina kommer att bli en världsdominerande makt. Det kommer att hända mycket på vägen dit. Mm. Mm. Men att man nu skulle övergå till något demokratiskt system, det är inte på tal. Men däremot är ju, när jag var där så var det fortfarande att man skulle sprida det kommunistiska budskapet och stödja olika politiska rörelser utomlands. Nu har man inget intresse av att importera en ideologi som inte längre är någon ideologi utan bara ett kapitalistiskt tänkande. Utan nu försöker man istället göra detta med ekonomiskt inflytande och använda detta inflytande till att skrämma folk från all kritik. Mm.
Så man kan väl säga att Kinas nuvarande ambassadör i Stockholm, han är ett exempel på ett ansikte för den nya kinesiska politiken. Han är ett barn av sin tid. Som inte bedrivs av någon ideologi utan bara av att med hård makt skrämma andra till eftergift. Det har blivit ett stort språng bort från Maos grundteser kan man säga. Men sen bar det hem till Europa då och till Bonn som ju då låg i det som man nästan har glömt nu, Västtyskland. Ja. Kom det 1987 och var fram där till 92. Det var ju väldigt dramatiska år med murens fall, Tysklands enande. Mm. Men när du kom dit 87 då såg du inte ett förestående att muren skulle falla. Nej, men det gjorde väl ingen. Jag var aspirant i Bonn och jag har alltid varit intresserad av Tyskland så det var ju för mig en dröm på att också komma tillbaka till Europa efter att ha varit då i 9 år utanför Europa. Och detta då under en tid när allting hände i Europa med början på digitalisering. Så jag var ju en alfabet när det gällde kreditkort och sådana saker när man kom till Bonn. Ja. Men efter kort tid efter att jag kom dit så hände ju en historisk händelse. Och då Erik Honecker, DDRs statschef, besökte Bonn och man talade då om den begravningen av den tyska återföreningen. Mm. Och Helmut Kohl försäkrade Honecker att den tyska återföreningen står inte på historiens dagordning, kanske om 150 år. Mm. Och ett och ett halvt år senare så fanns inte DDR, muren hade fallit. Och det tog ju alla med en överraskning, även de tyska politiker. Mm. Och det som var omöjligt hände på mycket, mycket kort vars. Mm. Och det är återförening, något man ska ha i åtanke alltid. Att det kan ske. Ja. Och återföreningen gick ju också den mycket snabbare än vad man sa först efter murens fall. Jo, det fanns ju tankar på att någon slags konfederation eller man kunde ha tre. Det fanns Österrike var ju också en tysk stat. Man kunde ha tre tyska stater. Mm. Västtyskland, Östtyskland och Österrike. Men alla de planerna sprack ju på det faktum att de inte Västtyskland kom till DDR så kom DDR-arna till Västtyskland. Mm. Man var tvungen, det fanns ingen vi är sent ein Volk, det visade sig vara drömmen då. Mm. Och sen gick det ju inte så lätt som man trodde heller. Kohl talade ju sen om blomstrande landskap och att det gamla DDR skulle bli världens mest moderna land i och med att alla nya investeringar skulle göras där. Men riktigt så enkelt var det inte i denna fråga heller. Nej, och man ser än idag man brottas med problematiken då återföreningen. Jo. Men man märkte ju att bara några månader innan murens fall så var folk så raljanta och i Västtyskland och var ju entusiasmen inte speciellt stor utan det var ett främmande land i det. Så den entusiasm man kunde se i rapporteringen från Berlin och från de östtyska städerna märkte man inte speciellt i västra Tyskland. De tyckte att vi har gjort vårt nu och vi vill snarare vara för oss själva. Mm. Och sen är det den stora frågan som jag skriver i boken varför ingen såg att DDR presenterades också i svenska media som världens 10:e industrination. Och under mina 5 år i Bonn så hade vi besökt av ett halvt utskott från riksdagen. Men innan DDR kollapsade så åkte svenska riksdagsmän i skytteltrafik till DDR och svenska politiker också. Men ingen kom till Bonn. Nej. Vilket jag också tar itu med här i boken. Och frågan är väl varför man missbedömde DDR så mycket. Det är väl som jag skriver att alla insåg att kommunismen är ett ruttet ekonomiskt system. Att det skulle vara så jäkla ruttet att inte ens tyska kunde få det att fungera. Det kunde man tänka sig. Om man ska raljera så tror jag det låg bakom också. Mm. Och sen var väl Bonn en väldigt anonym huvudstad? Jo, men ett underbart ställe att jobba på. Alltså. Ja. Gångavstånd till allting och lätt att få tillträde till politiker. Och så så det var 5 mycket fina år. Ja. Och sen blev det Stockholm igen och som vi har nämnt lite UD:s idé- och analysgrupp 92-96. Och det var ju då du jobbade också mycket med den här frågan om islam och muslimer i Europa och förutsåg en
del av de problemställningar som diskuteras idag? Det var något som regeringen Bildt inrättade. Det finns ju alla stora utrikesplaner som har haft sådana planer eller policy planning, som jag tyckte låter, man kan inte planera politiken, så jag tyckte det lät lite för pretentiöst. Och det var det sammanföll lite då med att vårt ordförandeskap i ESK, som vi numera OSSE, som vi just har i år efter igen. Och det gällde då konflikthantering i Europa. Så jag skrev ganska mycket bakgrundspromemoria om tänkbara konflikter. Och sen talade, hade då EU-debatten börjat dra igång. Så det var mycket prat om att vi nu skulle föra en utrikespolitik med en europeisk identitet. Och vi skulle bli medlem i det europeiska huset. Så mina första tankar var det att göra sådana imiteringar av tänkbara konflikter i Europa under vårt ordförandeskap. Och sen också ta i tur med sådana här klyschor. Alla snackar om en svensk utrikespolitik med en europeisk identitet. Men vad fan är det egentligen? Och så fick jag också då göra intressanta resor till de nya staterna, medlemmarna i Centralasien och lite annorlunda. Och sen då när det blev regimskiftet, regeringsskiftet 94, så blev jag nedkallad till den nya utrikesministern Lena Hjelm-Wallén, som jag inte kände. Jag trodde att hon skulle säga att du har haft en post under en annan regering och det här är en central post på UD. Och eftersom inte vi känner varandra så vill jag gärna ha någon som jag känner. Och, men det var tvärtom. Hon sa att hon hade följt mig. Jag hade skrivit om Mellanöstern inte minst och mina problem med Ahlmark och andra. Och att hon tyckte att Sverige under regeringen Bildt hade tappat mark i våra relationer till den muslimska världen och arabvärlden. Så hon bad mig då att ta ett initiativ. Och då så skisserade jag på just en sån här konferens. Jag hade då skrivit just om de här invandringsfrågorna och ett växande tryck. Att det är ju verkligen en fråga som ska vara föremål för en europeisk politik. Så jag förberedde den här konferensen som i Stockholm med intellektuella politiker och religiösa ledare från både Europa och hela den muslimska världen. Och tanken dels var då, som jag sa, att ge en signal om att Sverige som ny medlem i EU, att vi inte är några engelsktalande tyskar som bara tittar ut över Östersjön, utan att vi ser att Europa har gemensamma problem. Och sen var vi då också involverade i som kandidater till FNs säkerhetsråd, så det skulle vara ett inslag i den här kampanjen. Och men framförallt skulle det också vara en signal till de då kanske 400-500 000 personer med muslimsk bakgrund som finns i Sverige, att regeringen tar deras problem på allvar, att vi skulle främja integrationen. Så det var själva grundtanken. Och det kommer att ta mycket av min tid under den socialdemokratiska regeringen. För jag reste sen runt i världen och deltog i olika internationella konferenser och spred det här vårt budskap. Och som sen helt bortglömt då, 25 år senare, vilket som sagt är en anledning till att jag beslöt mig för att skriva den här boken. För du ser ju inget problem i sig med muslimer i Sverige, som en del gör. Nej, jag har ju det finns också här i boken för den som är intresserad hur ska en svensk islampolitik se ut. Och jag skriver den stora utmaningen. Problemet är att man ser muslimer som en stor grön massa. Men det finns så många olika skiftningar inom islam. Och majoriteten av världens muslimer har lika avspänd inställning till religionen som svenskar har. Men ett problem som jag såg i Sverige är att vi har blivit så sekulariserade så att vi ser även tecken på vardagsfromhet som ett uttryck för fanatism och intolerans. Så problemet när vi hade den här konferensen, det var att hitta representanter i Sverige för den stora minoriteten av muslimerna då, som inte var intresserade av religion men som ville bli goda svenska medborgare. Och samtidigt fick jag då propåer från en mängd olika bokstavskombinationer som ville vara med för att som sa att de representerar Sveriges muslimer. Och i själva verket stod det bara en klan bakom en egen intresseorganisation.
Ja, som någon sa att det är nästan som man skulle låta Plymouth-bröderna representera kristendomen ibland. Ja, visst. Nej, men alltså, det har ju varit det stora problemet att vi har att och mitt budskap är att de ska engagera sig politiskt i de politiska partier som finns och se de problem de har som inte att det inte beror på islam utan att det kan förändras genom ett politiskt en politisk verksamhet. Men jag skriver också då att i slutmeningen om det här att om integrationen misslyckas och så kommer vi snarare förr än senare att få se hur den här konflikten tar sig i kommer aldrig att ta sig ut och ge, som professor Huntington i Harvard skrev om ett krig, civilisationernas krig mellan väst och den muslimska världen. Vi kommer aldrig att få se några muslimska arméer tåga mot Wien som under det osmanska rikets storhetstid. Men vad vi kommer att få se det är att kanske då, om vi misslyckas, ett ständigt pågående inbördeskrig i våra ghettoiserade förorter, skrev jag då 1995. Och det där vi inte har hamnat, men vi har inte hamnat i så dramatiskt, men det är ju ändå, vi ser ju tendenserna. Ja, just det. Och det hade varit lättare att göra något åt dem om man hade agerat kraftfullare än 95. Ja, man kunde, men sen var det också, när det gällde den här konferensen, ett problem var internt politiskt stolpinkande där invandrarminister Leif Blomberg var förbannad på UD och tyckte att vi la oss i hans mandat. Mm. Så han fick nästan med våld släppas till invigningen av den här konferensen. Mm. Han försvann efter han hade öppnats. Så tanken var att den skulle avsätta rad spår i det svenska samhället och det gjorde den på sätt och vis också. Mm. Men det ledde i och för sig också till att vi då blev i första omgången invalda till FNs säkerhetsråd. Mm. Det var en tanke bakom konferensen ursprungligen. Mm. Men sen så ville du utomlands igen och det blev både Prag och Bratislava där 96-2001 med en dubbelkommendering. Och det var ju lite speciellt eftersom din hustru är från Slovakien. Mm. Men sen tänker jag också när man läser i boken att det som slår den här så ser man ju mycket av det som har blommat ut idag med en politisk populism i många östeuropeiska länder. De tendenserna var ju tydliga där. Vad såg du? Jo, alltså, det är också vår syn på att de östeuropeerna inget heller skulle vilja än bli en del av Europa. Och, debatten i när jag kom dit, den påminner om den svenska EU-debatten, att det var ju mest att vi skulle få lägre priser på restaurangerna och att kunna resa fritt. Men för många, när man väl blev medlemmar, så var det många som såg det här som att nu hade man, har vi haft en kort tid av frihet, vi har gjort oss av med kommunismen, men nu så ska vi in i en större europeisk gemenskap och inte kunna njuta av vår frihet. Så populisterna spelade mycket på det att istället för att styras från Moskva så är det nu Bryssel. Mm. Och sen fick vi i delningen var redan ett faktum, jag blev ambassadör där. Men vi såg ju Tjeckoslovakien som ett folk och man spelade som en ishockeynation, men att det var två folk med skild historisk bakgrund och helt olika syn på omvärlden, det hade förbigått oss. Mm. Och dessutom så hade omvärlden hade då två idoler, oavsett om man var intellektuell och kulturell så hade man Václav Havel som predikade om ett liv i sanning och nu skulle hela världen ändras. Va? Och den andra var Václav Klaus som var en stenhård marknadsekonom, påstår han i alla fall. Mm. Och som då industrikretsar och andra gillade. Så oavsett om du vilken politisk inriktning du hade, om du var filosofiskt lagd eller en kapitalist, va, så hade alla någon slags idol i Tjeckien, framförallt i antingen Havel eller Klaus. Mm. Men verkligheten var ju en helt annan. Så vi har väl också blivit besvikna på detta. Mm. Och Ungern är ju också ett exempel på just hur Orbán kör på det här. Att dels det muslimska hotet, att den hotar nation och att nu är hotet från Bryssel lika stort som det en gång var från Moskva. Mm. Och man ser det i Polen och Slovenien. Ja, Slovenien till och med.
Och sen så avslutar du din diplomatkarriär, får man väl säga, eller åtminstone den aktiva där i Istanbul 2001-08 som generalkonsul där. Och då var ju precis i början av Erdogans karriär där också. Jo, det var ju en specialuppdrag därför att vi hinner inte gå in i detalj på detta, men svenska konsulatet i Istanbul är ju Sveriges äldsta myndighet utomlands. Jag har varit där sedan 1700-talets mitt och man ville lägga ner det i ett sparprogram och då blev det ett oerhört motstånd över hela Sverige. Så man beslöt att göra om det här till ett, ha kvar konsulatet och göra det till ett kulturellt och centrum och som framförallt skulle främja Turkiets inträde i EU men också jobba i Mellanöstern och Centralasien. Och jag blev chef för detta. Och syftet var då att framförallt att jobba med frågor som han som för att Turkiet skulle uppfylla EUs kriterier om marknadsekonomi och mänskliga rättigheter. Mm. Och det blev 7 år, ett intensivt år och som det var en glänta i utvecklingen som såg oerhört positiv ut. Och när jag lämnade 2008 vid årsskiftet 2009 så såg det fortfarande ut som om Turkiet skulle vara det här skulle gå vägen. Ja, för de var ju på väg in i EU, de moderniserade, demokratiserades, men så fick vi lite kalla fötter. Vi hinner inte gå in i detalj, men jag tror att när Turkiet fick löfte om att förhandla bli kandidatland 99 så var landet i en oerhört svår ekonomisk kris. Mm. Men de hade tjatat sen EUs grundande, EGs grundande om att bli medlemmar. Och då lovade man att om ni uppfyller Köpenhamnskriterierna så ska ni få börja förhandla om medlemskap. För att ingen trodde att de skulle lyckas med detta. Och när då Erdogan efter att han kom till regeringen ett år efter jag kom dit så inledde de en var EU var den första målsättningen och inledde då en kampanj för att uppfylla kriterierna. Men när man då såg framförallt i Berlin och i Paris och andra huvudstäder att det finns ju risk att de klarar det här och att de kommer med i EU. Och vad hände då med Turkiet som skulle bli EUs största land? Då skulle det bli svårare för tyskar och fransmän att köra det här som sin egen business. Och då bestämde man sig för att införa kriterier som inte fanns för Rumänien och de baltiska staterna. Man talade om landets storlek, att de inte talade ett indoeuropeiskt språk och att större delen av Turkiet ligger inte på den europeiska kontinenten, hur man nu definierar den. Och framförallt också då att de med sin muslimska bakgrund så har de ingen hemhörighet i Europa. Vilket var ett livsfarligt budskap med tanke på att det finns mer muslimer i EU än det finns skandinaviska protestanter. Mm. Men framförallt om man kom till dagen så var det föreställningen att Turkiet skulle man hålla utanför. Och det skulle bli en skyddsmur mellan Europa och det oroliga Mellanöstern och hålla oss utanför konflikterna. Så man införde det och sen använde man sen när Cypern blev medlem så blockerade Cypern. Trots att Erdogan gick med på en FN-plan för att lösa Cypernfrågan så föll den på Cyperns motstånd. Och med Cypern som slags skydds som i frontlinjen så bromsades alla försök att få till stånd regelrätta förhandlingar. Och det ledde till en växande nationalism som sen Erdogan utnyttjade och utnyttjade ännu mer för sina syften. Och det ser vi nu istället, om man ska, jag slutar det kapitlet med att än är inte Turkiet förlorat. Det finns ett civilt samhälle som kämpar emot. Men om Turkiet går förlorat så är frågan, är det Erdogans fel? Hade han detta som... Ett av EUs krav var nämligen att politikerna skulle ha kontroll över militären. Det lyckades han, har han lyckats med, så att säga. Men hade han detta i baktanken hela tiden eller är det EUs fel? Har vi drivit Turkiet i en nationalistisk riktning genom att inte behandla dem som andra kandidatländer? Och
Jag tror att när historien skrivs kommer vi nog att komma fram till att det kanske var EUs fel att Turkiet gick förlorat, om det nu går förlorat. Mm. Och tanken var ju då att tanken att Turkiet skulle kunna tjäna som en mur mellan oss och Mellanöstern och hålla Mellanösterns gränser långt borta har ju lett till att vi istället har Mellanösterns gräns till Europa på gränsen mellan Grekland, Turkiet och Bulgarien och Turkiet. Mm. Och vi har gett Erdogan ett vapen i hand som han, där han mer eller mindre styr Europas öden genom att kunna skruva på av flyktingkranen. Mm. Så vi har satt oss i en utpressningssituation gentemot denna nu allt mer diktatoriska person. Mm. Hade han varit inne i EU-värmen så hade man kunnat hantera flyktingfrågan kanske på ett annat sätt. Mm. Nu är kontrafaktisk historieskrivning ganska vanskligt, ja, men om Turkiet hade varit med i EU ändå, då är det en känsla av att då hade läget kunnat vara helt annorlunda, både i Turkiet och både när det gäller flyktingströmmarna. Ja, absolut. Ja. Och det var ju din sista postering, och sen dess har du ägnat dig åt att ömsom i Lund och ömsom i Burseryd skriva en bok om året som vi inledde med. Memoarer, du fyller 80 nästa år. Är det slutpunkten för dina böcker? Nej, jag har två projekt kvar, hoppas jag. Ja. Jag tyar. Ja. Och det ena är egentligen att skriva mer. Vi ser ju också nu religionens återkomst i politiken. Mm. Jag skrev 2004 en bok som heter Tro, terror och tolerans. Mm. Och någon slags uppdatering om det här. Hur den nya identitetspolitiken, både nationalism och religion, hur man ska hantera dessa problem. Mm. Och sen har jag som ett sista projekt att skriva en bok som jag tycker inte som behöver skrivas. Och den är nämligen att beskriva hela Palestinskonflikten ur ett palestinskt perspektiv. Vi har bara sett den ur vårt västerländska och också ur det judiska israeliska perspektivet. Men man kan se på frågan ur de drabbades perspektiv också från början. Du vågar ge dig in med en tredje bok i den känsliga frågan. Ja. Jag menar alltså det här, jag skrev en brun vacker med redan en man som ledde 2012 som ledde till stor uppståndelse. Men om man läser de böcker och de påhopp jag har fått, va, så kan man säga att jag har haft rätt. Och jag hade som jag ska avsluta så hade jag som arbetstitel lite nonchalant här sagt att jag har alltid haft rätt. Mm. Och jag tror jag har haft rätt i många frågor, men igen har jag haft fel. Och det är att jag trodde att den tyska återföreningen skulle leda till att vi skulle få komma med i Europa på ett annat sätt än tidigare. Att jag skrev att nu skulle vägen till Europa gå via Sassnitz, Rostock och Berlin och vi skulle bli en del av en europeisk debatt. Men det misstog jag mig för att svenska, både borgerliga och socialdemokratiska skolpolitiker har varit mycket framgångsrika i att rasera alla våra möjligheter att bli europeer genom att vi inte kan tala följande debatt på Europas största språk. Wittgenstein skrev att gränsen för vårt språk är gränsen för vår värld och vi är helt avkopplade från Europa genom att vi har så dåliga kunskaper i franska och inte minst tyska. Mm. Engelska talas i Europa av 25 000 människor som bor i Gibraltar som inte är en del av EU. Mm. Debatt, kulturliv förs på andra språk. Mm. Men vi har blivit så förbannat amerikaniserade så vi är losskopplade från Europa för all framtid tyvärr tror jag. Mm. Då tycker jag att vi låter Wittgensteins ord kan bli lite av slutord för det här samtalet. Vi tackar dig Ingmar så mycket för att du har kommit hit. Och då kanske vi kan se fram emot ytterligare boklanseringar här. I väntan på dem så kan ni titta på det här samtalet hur många gånger ni vill. För det kommer ligga kvar på webben. Men vill ni ha lite mer fördjupad kunskap så får jag hänvisa till Ingmars bok här, Ett utrikesliv. Från kulturförvaltningen så återkommer vi höst. Vi har planerat in författarsamtal och konserter, men vi får hänvisa till vår webb och sociala mediekanaler för information om när, hur och om de här olika evenemangen kan genomföras. Så tack så mycket Ingmar och tack så mycket för att ni har tittat.